Tietyn vid det fackaflossen vill jag värtsa fackating som på Anna. Vidare säger danska stötterna vi grundlövna sagt att vi inte må utgivna sig Shepard. Hända samma danska stötterna hever utgivna förrsk om fiskemannen. Det här är aldrig inte vid när fackaflossen är och tog värja av sig att det heter Sky. Så jag vill säga att jag onkur heldur du gott að fá hana gröyrir. Vít vilja fólk að þing að skapa möfuleika svo við sjálf við kunna skapa penganar, gjögnum fiskvinna samrænga, gjögnum onnting. Svo ég vil sé að til slutt, við kunna taka flerskattin makrelin, her sem fólk að fólkur nýr, her hendur nekka.